Hej. Den här skivan heter Hopkok. Och det är en salig röra av låtar. En del låtar är helt nya, andra har varit med ett tag. Jag spelar in dem med sång och piano, rätt upp och ner. Inte så mycket produktion utan en massa låtar helt enkelt. Den första låten heter Finns det ingen som har nyckel? Och det är ett försök att beskriva hur det känns ibland när man blir så jävla trött på hur det har blivit. Det står en man där framme och kräver att bli sedd. Med statistik och siffror matar han sin overhead. När jag frågar vad han menar och det han vill ha fram, då slår han mig i huvudet med ett stapeldiagram. Och Narcissus från Big Brother är i toppform just ikväll, när han står och kränger öl på Haparanda stadshotell. Nu är han en stjärna och nu är han berömd. Nu är han en kändis och nu så är han glömd. Jag orkar inte mer, läget är förtvivlat nu och nerverna är slut. Jag bönar och jag ber, finns det ingen som har nyckel som kan komma och befria mig och låsa upp och visa vägen ut. Och mannen ifrån Nasaret, Timmermannens son, som bodde här förut, han har nu tvingats härifrån. Han bad om lite lindring när läkaren gick sin rond. Då fick han Cipramil men inget uppehållstillstånd. Och i tv-soffan sitter hon som kan och hon som vet, hon som säger sig ha svaret på vår stora hemlighet. Hon låtsas ha visioner men hon liknar mer ett våp när hon hämtar sina sanningar ur dagens horoskop. Jag orkar inte mer, läget är förtvivlat nu och nerverna är slut. Jag bönar och jag ber, finns det ingen som har nyckel som kan komma och befria mig och låsa upp och visa vägen ut. Och i fyran där står Tone och förstärker min nevros. Hon lovar sol och vackert väder i sin väderleksprognos. Men utanför mitt fönster långt från TV:s redaktion dräcker regnet ner i samarbete med AMF Pension. Och telefonen ringer om och om igen. Det är någon som kallar mig vid förnamn, som låtsas vara min vän. Han vill sälja kattmat, jag som inte ens har katt. Men han säger skit i det, nu får en jävligt bra rabatt. Jag orkar inte mer, läget är förtvivlat nu och nerverna är slut. Jag bönar och jag ber, finns det ingen som har nyckel som kan komma och befria mig och låsa upp och visa vägen ut. Ra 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 ra